för stövlar till? Jag har grönnade unge! Vad det gör till dig? En insamling? Ja, det skulle liksom bli lite lugnare i Lönneberga då. Emil är en vargosse och vi älskar honom precis som han är. Ja, vi får ju tänka lite på amerikanerna också. För vi har då inget ont gjort oss, så varför skulle vi inte få dem i Emil? Med Elina. Jag ger dig väg ut till laggården och mjölk i det ämne du står i fot. Men det törs jag inte. Nej, jag törs inte ta dem för det heller. Jag ska försöka. Nej, det måste sägas lite fint. Så hon inte blir ledsen. Sitt ner, farfar. Och stör dig, Jocke, att du aldrig bara kan sitta ner och ta det lite långt.
Rosa Maja. Måste du sörpla sådär? Annars vet han inte att det är söppe. Ja, den här soppen har du allt gjort bra, Alma. Den lite strunt kvar, den vill jag ha. Kom med den! Det är så svett! Nu ner och ät allesammen. Aj, jag sitter fast. Aj, jag sitter fast. Vad är det för fallenprov? Vad skulle du köra ner huvudet för? Och vår fina söppskål, vår fina blommiga söppskål. Men Emil i skålen kan vi inte ärtsoppa innan på torsdag. Men vi ska väl inte ha pöjken i skålen till på torsdag, din dumming. Låt mig försöka. Ja, sitt ner Emil. Så, ta tag om kanten på stolen Emil. Aj! Nej, håll emot! Vi får ta spiskroken och dunka fram skålen. Vad är du från vätten? Skålen har kostat 4 kronor. Nej, vi får ta tag i allihop. Ja, Alfred tar tag i mig. Hej! Hej, hej! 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 Nej, vi får ta spiskroken i alla fall. Nej, aldrig i livet. Skålen har kostat 4 kronor. Då är det bättre att vi far till doktorn i Mariannelund. Ja, han kan nog få bortna. Ja, han tar i alla fall bara 3 kronor. Och på det viset har vi tjänat 1 kronor. Ja. Alfred? Ja? Kör fram hästen. Ja, husbord. Ja, men först måste Emil snyggas till lite. Ja, men det går ju inte, men jag ska se om jag inte kan kräfsa ur den värsta lodnurören på det. Emil gråter. Det gör jag visst inte. Det är bara köttsöppet. Pappa, köp henne något åt mig. Köp och köp, en hör aldrig annat. Jag köpte inte jag för 10 öre bröstsocker åt dig alldeles nyss på din födelsedag i januari. Anton, jag sitter fast. Va? Aj, jag sitter fast. Ja, just nu går det. Ja, men är ni från vettet alla människor? Ja, är det någon mer som vill passa på att klämma in sig i soppskåla? Ja, gör det då för all del. Så kan jag ta stora höstgrinda och frakta hela kattur till doktorn Mariannelund. Ja, du slipper till att tvätta öronen, Emil. Det är den första gången jag inte har de här, va? Min misse! Hästen är framkörd, husbond. Och stackars Svensson i kattun. Ni kommer till att ta det som det här i Lönneberga. Ja, det tror jag att du ser till, Krösa Maja. Alfred, du har väl inte glömt bort vad du har lövet? Ja, imorgon ska vi köra i gödsel. Det ska bli roligt. Det var en underlig missarna på sig. Ska vi ha sådden nu för tid? Nej, det ska det inte. Sen äter lilla Ida ordentligt medan vi är borta. Ja, då fru. Ja, och glöm för all del inte bort. Och allt färdigt på kort till kalasgästerna kommer. Nej, då fru. Och vad ska jag laga till kväll som har ni fällt i kalaset? Det vill jag aldrig så tänkt på. Ja, då tar jag köttsapp idag. Ja, Elin, det börjar bli kallt med fläsk. Ida? Vi ska inte tro det blir sommar ifall inte någon sätter fart på sommaren och gör lite somigt, för då kommer blod. Det är dags att vi slår te. Men vadå? Men giftermålet inte.
humling? Ja, det är när lövet har lövet. Ja, nu kan jag för alltid gifta mig med Alina. Ja, men det är då ingen bråske. Men snart så? Nej. Kärlek, kom och kom. Och från det gör jag bara. För det tycker jag de kan få. Och andra små håriga saker. Som passar när barn är små. Och jag just det håriga stället. Fulla med sommar och benar blir fulla med spring. Då blir barna fulla med sommar och benar blir fulla med spring. Åh, Alfred! Åh, Alfred! Var är vi nu då? Var är vi nu då? För det förra som ett spektakel, det är inte roligt. Nej, men tänk på att du känner en krona. Det är inte vardag du gör det. Fryser du om öronen, pojk? Nej. Jaså, varför har du den där mackapären på dig då? Det för annars fryser man öronen. Nästa, varsågod! Har jag satt ner hos dig och smärtor bröstet så vitt jag förstår? Nej, se pojken bara. Ja, det är så att han har fastnat, pojken. Ja, god dag, god dag. Hur mår du då där inne? Tackar, bra. Och där var jag 10 kronor in. Kostade skålen 4 kronor? Ja, det må jag säga. Tur i oturen har ni haft. Jag betalade nämligen 5 kronor och ibland mer. Jag har fått tur i soppskålen. Det är inte lätt inte. 5 kronor? Jag trodde doktorn bara tog 3. Nej, på min ära. 5 kronor och inte ett öre under det. Ja, men du har ju pojken klarat av dig själv. Ja, han gjorde det, ja. 2:30. Ja! Ja, det gjorde han, ja. Ja, så då kastar det ingenting då? Nej, det gör det inte. Jaha, ja, det var ju angenämt, ja. Varsågod. Där ute står en soptunna, ni kan slänga skärvorna där. Adjö. Adjö. Nästa, varsågod. Soptunna, aldrig i livet, den här kan jag limma ihop. Ja, men tänk på att jag känner en hel krona. Det var bra gjort utav dig, Emil. Och det är inte mer än rätt än att du, Emil, får 5 öre och lägger i din egen spargris. Anton, ska vi inte passa på att köpa något för krona? Köp och köp, här köps inget. Oj, vad det är kastigt. Sage! Sage, pojken svarade 5 öre igen! Går och kommer utan jag knackar på.
harvar, sår och plöjer, mockar, gräver och bär. Går bak mine oxar, hojtar lyssnar på svär. Koko, Alfred! Ja, koko, Lina. Varför ska jag mata grisar? Varför ska jag mjölka kor? Varför har jag ingen klänning som är fin? Det är en sak som jag länge tänkt att säga dig. Ja, vadå Alfred? Jo, det jag tänkt och säger. Det kommer det! Ja, det kommer det! Ja, nu kommer det! Och vi kan nå väl bra. Traver, ni gör oss hemligt bra. På jämmer väl. Kan ni tänka er? När Emil kom in till doktorn så bockade han sig så djupt så han slog huvudet i doktorns skrivbord och skålade sprack 92. Husbonden går av för? Ja, för vi slapp att betala. Ja. Krösa Maja, hem kittet. Och inte nog med det. Emil åt upp en femöring så vi fick fara tillbaka till doktorn. Ja, och då kände vi ännu mer. För det var en välsignad doktor. Han varken opererade eller tog betalt för ordination. Ja, inte ens för ordination. Och den här, den kan jag kitta ihop. Ja, du sa det. Lina, hjälper du mig med bänken? Ja. Ida, den här är till dig. Jo. Krösa Maja, sittet. Ja. Alfred, nu blir han köpt som en katten igen. Och på min Europa, grinsen gar i grönsa. Och en lus i vårt hus, svärt unga ljus. Kommer inte gästerna snart? Men kärlek, vilken tur vi hann hem i tid till kalaset. Lina, satt du din bulla ihop? Ja, då skriver ni. Den pojken, Ja, är det kometen så är det den där ybattingen du talat om. Kometen? Alfred, i Mara, där är vi som gör oss in till stan för att titta på förlovningsringen. Som en vet aldrig när den där fulingen verkligen kommer. Men Lina. Flickan sa att under höst finns för mig en kärlekstöst. Om en dröm svinner bort så är livet kort. Men i jordens famn där jag når min hand ska jag ändå sa.
Ja, koko Lina. Jo, som sagt, så är det en sak som jag länge tänkt att säga det. Ja, vadå alltså, Drille? Jo, Nej, jo, det där gifteriet som vi har talat om. Ja, Alfred. Hör du, det tar vi och skiter i. Skiter i? Ja, tror du och jag. Nu ska du väl an på sidan. Kärlek. Är allt klart? Fru Petrell kommer när som helst. Ja, snart syn! Jag går du in och ordnar med kaffet då. Alfred, spring ner och titta till Broka. Ja, husbo. Åh, oh, det blir dyrt det här. Fast jag kanske kunde göra bullan något mindre. Så här. Där uppe ska jag säga ända till Marianne Lund. Det skulle vi snart kunna pröva. Vill att jag finns uppe? Ja, jag vill se Marianne Lund. Ska du få det? Ja, jag gör bulla precis lagom. Lagom store, lagom gunde och lagom brute. Husbon! Husbon! Koa karven! Koa karven! Ja, det är klart hon ska ge sig till och karve just när vi ska ha gäster! Men andan tar inte med bulla till laggården! Ser du ända till Marianne Lund? Nej, bara Lönneberga. Vill du komma ner då? Nej, det är roligt till Lönneberga också. Men oj, nu kommer det brännande. Flacka! Husbom! Fred! Gästerna kommer! Gästerna kommer! Men snälla Anton, vad vill det här säga? Varför har ni hissat Dannebroken? Det är inte Dannebroken. Det går ni lida. Det går ni lilla. Så här har jag inte haft. Sen är jag väl doppa mig i krösa moset. Emil! Stanna! Stanna, madonger! Stanna, säger jag! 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 Stanna, säger jag
Det var den soppskålen det. Grämmade unge Emil. Nu är det kalas i katten.